Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka här till min YouTube-kanal. Hörrni, idag så har vi ytterligare en pack opening här på schemat faktiskt. Vi kommer öppna bland annat mitt medelikonpaket från Iconswap. Och jag ska visa det här nu hur läget ser ut. För nu är det faktiskt som så att det är fredag. Klockan är 18.29 så Iconswap tar ju slut väldigt snart. Och jag har grindat nu, hörrni, för grejen var jag var riktigt illa ute. Jag hade gjort typ 4 stycken utmaningar igår alltså. Men sen satt jag sent på kvällen och sen så jobbade jag idag från klockan 9 till 3, och sen direkt när jag kom hem så satte jag mig och köttade vidare här. Så nu har jag faktiskt gjort alla utom en, den som jag har kvar. Vi kan gå in och titta så ska ni få se. Den vi har kvar är ju faktiskt bara Bundesliga, och den kommer jag liksom inte hinna med faktiskt, vilket är ändå lite surt. Men alltså grejen, det skillnaden nu blir att nu får jag ett mid-iconpack. Annars hade jag fått ett mid/prime-iconpack. Så visst, lite trist och så, men jag hade inte tid till det helt enkelt, utan jag är faktiskt ändå rätt nöjd att ha hunnit till ett mid-iconpack. Jag ändå rätt bra krigat på den fronten där. Så jag har klarat av alla, jag körde Rivals här nu och jag har kommit upp riktigt högt i Rivals faktiskt. Jag ligger på rank 1 6370 i färdighetsbetyg, och jag har kört 9 stycken matcher ändå. Så jag har faktiskt gått rätt bra i Rivals här nu, och det lär ju faktiskt bli rank 1 på så sätt. Jag har aldrig någonsin fått rank 1, så det är ändå ganska sjukt. Jag brukar inte spela så mycket Rivals, men nu har jag gjort det och så har det dessutom gått liksom ändå bra. Så det kommer bli nice nästa vecka. Men packsen vi har idag, vi har faktiskt 15 stycken pack, så jag måste hinna öppna dem innan klockan 7 här också. För vi har en del såna här som ni kan se, Premier League spelarpaket Premium. Jag har väl 4 stycken sådana, inte jättemånga. Och sen en sällsynt PL-spelare. Fast jag kanske gör några fler om jag nu känner att jag hinner in den här klockan 7. Men vi ska gå in och titta på Iconswaps också och se då det, laget är inte så intressant. Jag kommer lämna in såklart egentligen, men ni ska få se. Ja, det är bara att lämna in det laget. Jag skulle kunna gjort Deco och 81 plus packet också, men nej, det kände jag faktiskt inte riktigt för. Så det får bli det här nu som jag kommer öppna. Men jag tänker att jag sparar det till sista videon. Vi drar ut lite på spänningen. Men det här kommer ju bli riktigt läckert. Det, hörrni, sista chansen att få en Premier League tots helt enkelt. Och jag tänker vi börjar med ett sånt här Premier League spelarpaket Premium direkt. Jag har bara gjort ett sånt här under hela Premier League tots faktiskt. Så nu är det dags alltså. Nu kan det vara tur. Redan i andra sånt här packet som jag gör, verkar tyvärr inte så Grealish. Jaja, här ska vi få första border för idag. En högerytter. Ja, vänta, nu kommer jag inte på riktigt. Ja, just det, Sarabia. Ah, ganska torrt alltså. Ja, jag är ändå tradable här då. Men den här grabben, han kan ju dra långt ifrån min klubb känner jag faktiskt. Och sen hoppar vi in i ett guldspelarpaket Elite. Jag har gjort lite nyckelmatch och sånt där. Ni vet, lite sådana SBC som finns på truppbyggare utmaningar just nu liksom. Men att vi ska se, vem får vi här? En engelsman, högerback. Ja, vi får ju Wan-Bissaka då. 83, okej. Okay. Solid. Nej, men det är ändå helt okej. Okay. Alltså hörni, jag har laddat upp här lite med Cola liksom för att samla styrka. Ingen reklam för Coca-Cola eller så, men det är klart det är läckert. Jag måste ju, behövde ju få någon energi från jobbet. Jag satt ju uppe typ klockan 2 liksom och grindade det där himla Iconswaps. Och sen skulle jag till jobbet klockan 9, så det vart en slitsam dag. Men nu är vi ändå snart i mål här. För nu är det snart dags för Iconpacket, så vi får hoppas ändå det blir värt det. Det är säkert det inte kommer bli. Om ni vet min packlack så är den ju inte alltid den bästa. Den kan ju steppa upp liksom som förra veckan. Jag fick ändå alla Tots. Nej, jag tror inte det är Sarabia igen. Nej, nu är det typ Sousos. Eller nej, det är det inte. Nej, det är Porto. Just det, han finns ju också. Oj, oj, oj. En slovak, en målvakt. Oj, det blir Dubravka. Vilken klassiker. 83. Solid fodder skulle jag påstå att det är ändå. En border som vanligt här nu för tiden. Och vi har ju faktiskt Tadic. Det där kan jag lista ut. Okej. Okay. En till 83. Den här grabben är ju redan packat faktiskt. Han packade igår senast. Så ja, det är inte jättemycket jubel över att få honom här. Oj, en 84, där satt den. Hur mycket går 84 för? Oj, 4K. Hype, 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 hörni, otroligt. Vi kan ju inte sälja det också. Det får bli SBC-material. Men nästa rackare idag. Vad ska vi se då? Nej då, ingen walkout eller något sånt. Nej, jaha. Perisic, välkommen till klubben.
spanjoren Cam och vi har ju Luis Alberto, bästa idag hittills, en 85a. Det där är ju lite trevligt ändå tycker jag faktiskt. Nej, men jag känner nog faktiskt inte för att göra något till sånt där Premier League-uppgradering, för de var ju så sjukt dåliga för mig, jag vet. Alltså turen, den kommer väl kanske komma förr eller senare, men jag känner att nej, jag sparar lite spelare tills det nästa Team Medusa-laget. Så jag sparar lite fodder tills Deaths helt enkelt. Men med Delecom-packet då, jag tänker att vi kör som vanligt egentligen en Icon Roulette. Det brukar ju alltid vara en riktig rysare. Så då öppnar jag då. 3, 2, 1, kötta. Okej, då gäller det. Kom igen, kan jag få min första bra ikon på FIFA 21? Ja, men där är rackan skickat till klubben. Och ja, eller jag har ju ändå fått Maldini, kom jag på FIFA 21. Och sen Seedorf också. Så de är ändå decent. Men det är ingen riktig sån här som Ingmar har fått direkt. Ronaldinho eller Matheus eller Best eller SCN. Alltså han ser ju sjuka liksom. De är ändå onormalt bra nästan. Vi hoppas jag också kan få någon onormalt bra. Om vi ska gå in här på transferlistan är det man går in på. Så ska jag inte försöka att inte göra bort mig här. Ni såg, jag har sålt rätt många spelare. Jag har inte tagit bort Ronaldo bland annat. Och jag vet inte om jag nämnt det, men jag har ju faktiskt förra helgen lirat med Daglish i Weekend League. Och han var okej, men jag tycker Ronaldo var ändå minst lika bra måste jag säga. Så det känns inte riktigt värt. Det var Daglish Prime till och med. Så jag hade tänkt sälja honom inför den här helgen faktiskt. Och köpa någon ny ikon faktiskt. Så vi får se lite vem det blir. Kanske typ Eto'o eller något sånt. Eller så får vi någon läcker ikoner nu, så jag inte alls behöver tänka på det. Men ikoner. Och så börjar vi med topp 9 land då, tänker jag. Vi börjar med England. Nej, det är det inte, okej. Okay. Ja, men jag var lite sugen där på att börja med något sånt där som man inte riktigt brukar. Ska vi ta till topp 9 bara för att? Jag vet inte, det kanske inte. Ska vi ta Italien? Jag vill ändå ha Italien arbetat. Det känns som att det alltid blir Italien. Nu kommer ju Maldini poppa upp. Och Sola kommer ju också poppa upp. Just det, han fick ju mitt förra sånt här iconpack. Så det lär ju ligga en Baresi här också då. Ska vi se. Nej. Nej, okej. Okay. Nice. Vi kör på Ukraina. Kan det vara Shevchenko? Nej, icke Sanicka. Vi går vidare och så tar vi faktiskt Ungern direkt här. Nej, vi bara betar av dem rätt snabbt då, under gubbs. Vi tar Wales. Nej, inte Wales heller. Tjeckien då, på tal om Tjeckien. Ingmar har köpt Nedved till sitt lag precis. En liten uppdatering där från Jimmy Boss FC. Kan jag få Nedved här kanske? Va? Vad det blir det? Nej men va? Precis när jag snackar om det så blir det faktiskt Nedved. Och alltså det där är inte så himla illa faktiskt tycker jag. Jag måste kolla hur mycket han går för. Precis när jag snackar, lustigt ändå att jag just tog upp det där. Vi ska se, Nedved 89 söker vi på här. Oj. Jag vet inte, jag har ju rätt låga förväntningar på packen med tanke på vad jag fått tidigare liksom. Så typ ändå hyfsat, jag menar, så han är ganska mediokra stats liksom. 88 pace, 86 skott, 88 passningar, 88, alltså det är inga jättesjukt kort. Alltså det är weakfooten som är himla bra och sen skill movesen är ju rätt bra också. Men sett i värdet är det ju en katastrof. Men ni får väl som vanligt kunna kommentera vad ni tycker om det här packet. Jag vet inte riktigt om det var värt den här grinden här nu. Men han lär ju inte gå in för Neymar. Och Buendia har varit ganska fiasko ändå måste jag säga förra helgen. Men jag tror inte riktigt att det här Nedved-kortet kommer vara så mycket bättre än Buendia. Så ja, men det är väl ett misslyckande så som vanligt då, egentligen är det trist att se. Men det är ju såklart så här laget ser ut. Och ni kan ju se på Daglish record också att ja, han har gjort det ändå hyfsat bra. 45 mål på 42 matcher. Det kan man väl egentligen inte klaga på. Men jag tycker fortfarande faktiskt att Neymar är ju snäppet vassare. Ni ser hans record, det är ju ruggigt bra där. Och Buendia, ah, 6 kassar liksom på 38 matcher, inte jättevast. Och sen Alaba, jag tycker ändå Alaba var riktigt bra förra helgen faktiskt. Så han kan inte alls klaga på. Och Bender är lite trög där ibland, så alltså han kanske behövs uppgraderas. Men vi får se lite, just nu har jag ju 100 kor i banken. Och så fick jag ju lite coins från VL Rewardsen. Och så tänkte jag ändå sälja Daglish. Så jag kommer med lite coins att jobba med. Och så ni får lämna en kommentar vem ni tycker jag ska köpa in till mitt lag. Vem som skulle göra en skillnad där i Gunnaren FC. Men ni får ju inte såklart glömma bort att prenumerera på min YouTube-kanal också. Så hade jag blivit jätteglad. Och sen lämna en tumme upp för fler såna pack openings. Och slå på notisklockan hörni, så får ni vara först med att titta på mina videos. Följ mig på Instagram. Och nu har jag sagt allt som går att säga. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. Trots det lite halvkassa ikonpacket där med Nedved som gick för typ 185k. Ganska mörkt faktiskt. Men jag hoppas ni ändå tyckte om videon. Så tycker jag faktiskt att vi tar och ses i min nästa YouTube-video. Så kör då!